Och jag tror då att är vi sluppit. Igång här faktiskt. Det är countdown. En sekund kvar, nu kör det igång redan. Yes. Det är ju Overpass och det är, vad var det nu, Coastal Kings val och One More Year har valt att börja CT. Och då Miska Hårdingen. Stänger vi av också bet-delen för vem vinner Overpass och det ser ut att vara 30% som har röstat på One More Year. Medan 70% sen har gått till Coastal Kings. Så här kanske en liten favorit i alla fall i bägge dublons röstningen. Vi ska se, var har vi alla spelare? Det är Coastal Kings är någonstans i mitten allihopa. Och har fått till stånd en full rotation av, no, inte helt full, men nästan. One More Year tror på en A och nu är de också säkra. Och dit är det ju faktiskt som Coastal Kings nu tar sig. Och det är en passiv hold. Utility finns, det är ju inte riktigt, ska det gå lite djupare på, kanske det inte skulle behövas om de får ner bomben och slipper till post plant positions. Okej, okay, det här är ju nog en riktigt fin position att vara på för Skari, där får han andra, inte tredje dock, och nu är det endast Obi kvar att försvara bomben. Han har förstått att vara till en post plant position. Förra matchen tog Kron en mot trea, men det lyckas inte Obi med, och One More Year öppnar först sitt saldo på rundor här i finalen. Jo, inte märkte sig att de skulle ha varit liksom ouppvärmda i alla fall. De kom ju in med Storm här och spelade bra tillsammans där, tre personer upp från banken. Kyllä. Vad blev den här bettingen på? Ja, oh, 70-30 till Coastal Kings. Kanske det säger någonting om vår sån här, vad heter det, våra stamgäster, att de vill hålla lite mera på Coastal Kings. Jag tror det är lättare ofta att betta på något lag man känner, så det kan säkert vara just att därför har Coastal Kings ganska hög procent där. Jag tror att matchen kommer bli väldigt jämn och vi får se mycket fin CS idag ännu under, ja, hoppeligen tre kartor. Mm. Nu är vi i alla fall på Overpass och får se när Coastal Kings pushar fram en lite sån här ekorunda. Yami Hero putsar upp på sajten och Lalli får ner bomben. Men omöjlig situation där. Det var nog det han var ute efter. Få lite det extra pengar till laget. Det var det målet som hela laget hade. Antar jag. Allting mer än det är bara plus. Jep. Så ser vi igen den här situationen. No, i och för sig One More Year köpt ordentliga vapen redan första rundan. Så det är inte så stor skillnad i equipmenten för tillfälle. Sig på Skari. Där ser vi klassikern bouncer. Och vi fastnar. And we're stuck. Vi sitter här då en liten stund och väntar och ser hur det utspelar sig. Ingen fara har vi här när endast två spelare av Coastal Kings har pushat lite längre. Vi fastnar jättelänge här nu, jag skulle vilja bort härifrån. Det verkar vara en execute och vi tittar bara på smoken. Där kommer en monster push, Skari är ensam och håller ryggen. Monster pushen kommer upp men Hero plockar två och han är ännu i liv här i vattnet. Tills åtta och till slut får ner honom. Där går eld. Kron sätter ner bomben med tårna i elden. Jo, Skari hittar också Pock. Skari håller till den där SG'n och pockar ner där. Det är ju kanske lite deras sniper, så det är väl riktigt passligt att ta en sån här SG om man inte har råd med den stora gröna ännu. Så är det. Och där var det väldigt fint koordinerad dubbelpik av Skari och Kron. Det skulle inte ha varit någon idé med att bara Skari skulle ha pika när Miska visst precis var han var, men de pika till lika och garanterar där att få det tradat. No Rage funderar om konfen är på Kalja. Igår var han och rejda slottsballen, vi vet inte var han är där. Ja, så har vi hört rykten att någonstans i Pargas han väl sen landa efter den raiden där på slottsballen. Några hade ju hamnat i putkan också, som man vet inte om han, det var där han vaknade. Nu ser vi i alla fall helt bra ekonomi läge av båda lagen. Yami hamnar till en deagle och så har vi en scout på Miska.
Men annars är det ju helt okej vapen. Coastal Kings har ännu bra med utility kvar efter första pushen in hit mot vässorna. Och hör nog lite ljud. Och verkar vara lite, vill lite vänta nu för han korkar upp, men Kronne på alerten här. Han vet att någon har, kan vara där nere och ingen har varit dit och kolla, så bäst att jag skyddar mina kaverens ryggar då. Och det har varit Krons roll här på overpass, helt tydligt, det är han som väntar längst. Och Hero hoppar upp, blir träffad lite men får ändå en kill. Jag tror att Miska också tog där med scout tag dit på 8 lite. Det är nu i liv, men vi får se hur länge till det håller i. Vi har en på flank också, det är Yami. Vi ska se om kanske Kron har redan haft någon sorts kontakt med honom. Kron vinner också den duellen. Otto var där och hjälpa. Fint att se Coastal Kings nu ha samspelet väldigt bra igång. Obi plockar 2 rena kills där från stairs och Miska försöker göra så mycket skada som möjligt med uspen. Tar sig till scouten ännu. Kan han droppa ner? Får en träff in på Obi och pistolen skulle räcka. Men nu vet han att kan lika bra göra så. Han fick Obi med sig till graven i alla fall. Yes, det var klart det. Ingen kill syns inte på statserna, men det var ju bra så där i alla fall. Han vet det i alla fall. Han vet det innerst inne, fast han har en lång väg ännu kvar till James Bond, men 0-0-2 står det på scoreboarden, fast vi kan ju officiellt säga att det är 1-0-2 då. Med den utspelningen. Vi diskvalificerar, i det fallet att han skulle hamna på 007 så tar vi och diskvalificerar det. Helt klart, är det så. Jaha, kommer en liten push här med pistolerna, eller blir det stack? Inget syns det där, och nu börjar de fundera att jaha, vi är på fel ställe. Nå, de hittar Skari där i alla fall. Obi rensar lite upp, men Yami klämmer den nu sen också ner Obi. Det här är ju en bra runda för One More Year med bara pistoler. Lalli får kanske lite baitat Hero där med Macken på marken. Macken på marken? Macken på marken. Kunna vara någon radioprogram eller något. Macken på marken. Mårten mellan melodierna. Ja, ja. Tre-två, Coastal Kings första ledning. Nu är det något problem här i på casterdesken, vi har inga feeden, men den tycks funka på big screen, så det är inte något så allvarligt, vi klarar oss tills vidare. Om vi tar snabbt till studion här under nästa freeze time så får vi det fixat. Där linas det upp Molotovs, de fixar. Någon tappar bomben lite awkwardigt. Awkwardly i monster och Zek får mera skada gjort än vad han skulle borde få i den där situationen. Bomben kan nu plockas upp, men bara för att tappas igen eftersom Yami och Hero båda två har, och det vet inte heller Coastal Kings, de har bara sitt Yami, men det är ju faktiskt både Miska och Yami som nu har en jättebra position att vara i. Nu väntar nog Coastal Kings på att elden ska, röken ska sluta så att Skari med sin SIG ska kunna gå och titta och få lite syn på knät av Yami här. Nu går de in på Skaris flash här. Skari får ena, Skari vet precis var andra är. Lyckas inte träffa och Yami tar den här rundan med att döda bombcarriern och sen ännu få ner Skari. Nu tar vi en snabb studiosväng här. Ja, just. Nu har vi också en till gäst. Ja, sådär. Ja. Vi har tekniken här i studion också på plats. Yes, och vi är tillbaka. Vi kan hoppa in
tillbaks till overpass. Problemen är lösta. Otto börjar starkt här med en skilldirektig konnektor och får Kronfrågorna träffa en bra spray där in genom shorten, ja. Verkligen. Skulle man inga veta bättre skulle man säga han fuskar. Han fuskar, ja. Hobby också för den delen. Det är ju som att hela Coastal Kings borde få på där, vacation. Skarje nu skulle sätta igenom dörren, men det gör han inte för dörren öppnas conveniently. Och nu är det Tech kvar här på shorten. Jeppo Tsekken är i 55 HP där när han... Jag missar honom. Han simmar ur bild. Lite. Oj! Kameran är på G. Tsek vill nog bara spara den här AK:n i det här läget. Det är nog bäst det. Han tog lite skada av Krons short spray där också, så kanske det är bäst att nu bara spara så man får lite någonting gjort nästa runda istället. Men Kron tycker att det är bra att lite jaga och kolla vad man ska hitta Tsek någonstans. Mm. Han är nog på en ganska säker position. Bobby kanske närmast för tillfälle. Ska det bli en fight? Och för dem som inte är så inbitna C-spelare så... Det att vi ser folk genom väggen så det ser ju inte spelarna själva, det är bara vi som har en sån här lite fuskvy. Och samma är det med de där sträckorna som syns så här ibland från spelarna. Det är vart de ser för tillfället och det ser ju inte spelarna heller. Så många lägen är det känns lätt att man märker att ja, här kommer han bakom hörnet. Är i verkligheten mycket, mycket svårare lägen för motståndaren vet ingenting som vi vet här i studion. Nej. Kanske något ljud cues har de eller annars bara gissat rätt, men just att skjuta genom smokes och sånt ser ganska lätt ut här på stream, men det kräver en hel del talang. Och eller ibland det. Svårt när de bara sprayar någonstans fast gubben står riktigt där bredvid. Jo, det också syns ofta. Man tror att, kom igen, han står ju det helt lite till höger bara, ja. Lite till höger bara. Nu får vi se i alla fall, One More Year har hört fyra spelare hit på B-sajten. De har Tsek på AK och Tsek är också där placerad på B-sajten. Han verkar ändå vilja rotera upp kanske mot A lite ifall det kommer en A. Det är ju just vad det gör här i början i alla fall. Bock gör en jämn trade mot Otto där, fast han endast har en USP, lyckas han få ner Otto till 20 HP. Det var faktiskt bra Bock och han slapp på backa under den. Men med lite utility borde det inte vara några som helst problem för Coastal Kings. Ja, åtminstone inte nu då tre av... No, One More Year spelare roterar tillbaks till B. Men här kommer de lite försenade tillbaka nu. Tsek tar en bra entry där, fast Coastal Kings får ner bomben. En boost här. Men Skari är beredd på det. Obi! Hit och dit får en 3K. Nu är det Hero Skari. Mot Skari och Kron. Blast! Skari säger nej. Skari är skarp med de här scope-vapnena. Jo. Hade kanske en liten... svacka i Vertigo fick han inga Kina, men i första mappen och i åtminstone nu och kanske i tredje mappen också så var nog Skari väldigt säker på sin sak. Jo, kanske inte Vertigo är hans favoritkarta bara. Nej, vem skulle det vara? AVP:n kan det vara svåra kulman om man inte riktigt van AVP, lite sånt vapen att om man kan kartan riktigt bra så har man lite överlägen när man kan hålla rätt vinklar. Gästas tycker också i chatten att han brukar nog se genom väggarna också att han måste ha något fel på datorn. Det är fullt möjligt att det är något fel på datorn eller sen har han själv bara laddat ner helt fel program. Rätt program om man vill vara sån. Ja, det är ju hur man tar det sen. Bra trades här lite åt båda hållen. 3-3-läge, Obi är dock nere på 15 HP och Coastal Kings har inte så mycket map-kontroll. Skari har rört sig där nere i connector. Men annars är det nu en massa
kollade hörn, eller vad man ska säga. Kvar för Coastal Kings och en minut på klockan. Om ska ta något det säkra före något osäkert ser det ut som, för de håller på att smyga tillbaks till sin egen bas. Och det här kan ju betyda att Jami får riktigt smörgåsbord här snart. Funderar till om Jami kunde höra de där stegen upp där i trappan ifall han skruvar upp volymen riktigt till fulla. Skari är beredd på den där! Blir dinkad ner men vinner duellen. Det är svårt. Men en granat kan göra mycket skada! Oj. Och den hittar halva Kron och hela resterande Skari. Tur att inte Obi hade pushat med dit i sajten. Då skulle det ha varit lite awkward där när granaten plockar ner alla tre. Ja. Ron faller. Och nu är det Obi kvar. Men det är Zek fixar det. Det här var nog när HP'n lite till nackdel för Coastal Kings när de var 3-2 läge men föll mot granaten en och sen var nu Obi där i lite svår situation där i slutet. Men One more year spelade den rätt. Det gjorde de verkligen. Och synd nog för dem så är det som säger det är nog väldigt svårt att hålla ekonomin uppe. Och Coastal Kings har mycket mer pengar att sätta, investera i den här nästa runda än vad One More Year har. Klassiska smoken lägger vi och den vet jag inte, ska vi följa om vi fastnar. Vi ska riska. Oj, i det. Jag släpper. Vi kollar bara snabbt där för den landar. Ni vet hur, vilken smoke det var och den landar just som den ska. Massa eld i konnektor. Medan Coastal Kings försöker röra upp sig och kolla varje hörn och vrå. Bra pik där lite tillsammans. Och får en tagg med scouten på A. Verkar ju lite som att pushen där på B var någon sorts fake, men bomben är ju jättelångt baken nu i T-span, så vi ska se vad som händer under rundan. Jami vinner också duellen och jämnar ut i 3-3-läge. Och backar av. Och Obi är väldigt nära att få in några träffar. Han får också 2 HP kvar på Jami. Sockmonstret. Följde och följde. Tack, tack för followen. Det uppskattas alltid med follow. Det verkar också vara någon sex fanboy. Som Ylla, vem skulle inte vara det? Sex ska ta många frags under matchen. Nu är det låga HP på båda sidorna. Jami med sina 2 HP håller sig på distans och kastar sin granat. Men det var just på han med mest HP från Coastal Kings. Alli missar bara minimalt med HP. Vi måste komma igenom med betongen. Det var riktig betong och inga... Åh, Lalli hittar med AK. Lalli plockar ner den nu. Jami där med sista 2 HP:na. Med råga på. Ja, just så. Det blir ändå en sparrunda nu för One More Year. Vi ser bara 2 P250 och that's it. Nej, det kommer flera här ännu i sista stund. Men inga Deagles. Inga Deagles, nej. Det var kanske lite tajt med pengarna där så det får räcka med CZ och Deagles. Nej, P250. Coastal Kings har det lugnt framåt. Kanske de har en aning om att det spar runda på One More Year. Vill inte ta onödiga fighter i trånga korridorer. Obi hörde det gott och hörde det där ljudet. Vi kanske överraskade att det är 2 Hero. Det är just så det går. Fin headshot. Oj, oj, oj. Och hittar Hero. Nu också bomben. Nej! Han kanske inte såg det. Men det sätter sig på kartan. Nu ser han. Senast ser han den. Ja. Oj, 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 oj. Hero blir lite... Det här måste de vara beredda på i alla fall. Men då har ju också både Fock och Zek tagit sig hit. Och det är Skari som kan nu plocka upp bomben och Zek måste springa efter. Men han kan ju inte trampa hur som helst. Han hör inte heller Skari, så han vet inte att han har sprungit iväg. For all he knows kan Skari nu vara bakom vilket hörn som helst. Z
Zek har inga kevlar. Titta på Skari. Hittar Zek. Här i UG. Läst av Skari. Det var spännande molotov där på golvet. Den låg där och hade lite ljäki på, men den hade inte ännu liksom exploderat. Kanske det blir så om man hinner få den tänd och dör med den i handen. Ja, det är något som inte ska testas på hemsoffan i alla fall. Nej. Det här är bara ett spel, det måste ni komma ihåg. Så är det. Men man kan absolut testa det i spelet hur det går. Det kan ju vara jänna. Man kan fast laga YouTube-klipp av det sen och berätta att så här går det om man dör med molotov i handen i Counter-Strike Global Offensive. Och kommer inte att möta någon på en stund. Här ser vi Pock. Här ser det ut från hans vinkel. Lugnt där runt mitten och konnektorn. Lite skott skjuts där av en där på genom B-plankerna. Och vi är ju faktiskt i sådant läge att vi har 949 followers. Så nu skulle det vara ypperlig tid att bli den 950:e followen. Så om inte den följer oss, tryck på den knappen. Jag vet inte vilken färg den är, men jag skulle gissa att det är en lila knapp när vi är på Twitch. Jag tror den är lila. Och den är uppe till höger någonstans om ni inte är i fullscreen. Annars kanske det är ett hjärta om ni är i fullscreen, så måste ni röra lite på musen. Det kan vara att det är klicka på skärmen. Hämy. Coastal Kings får ner bomben och lämnar Pock och Yami kvar att spara sina vapen eller försöka spara sina vapen. Vi har Skari på jakt och han kommer nu att höra. Oj, oj, oj. Skari EPG. Den här plockan, han har till och med scopen på där riktigt i close combat, men det var ju suveränt. Ser vi A-bomb plats, vi skulle kunna rita lite nu för tiden också. Här är det som poliserna börjar, här är det som terroristerna börjar. Jep, och som tidigare nämnt under dagen, viktig grej för terroristerna är att få kontroll över konnektor och toaletten. För det är där man sen har map-kontroll så att man kan rotera runt och göra snabba val mellan B och A-sajten beroende på var det öppnar sig. Nu verkar det komma snabbt genom toaletten mot A. Och i farten med scouten får inte tag. En tag får han. Nu har ju Coastal Kings just det läge jag pratade om, förutom att de har ingen aning att Zek är i ryggen, tror jag. Men stackars Zek. Och vi kommer just på rotationen. Och med en scout får en tredje tagg gjord i alla fall. Han har taggat Lalli, Obi och Kron. Så han har gjort sitt, kan man nog säga. Ja, det är just det. Det räcker bra till ifall resten av laget sen får ett par pistolskott på de låga spelarna. Miska har lite lyst med sin frånvaro. Han var ruskigt stark i någon match vi såg. Var det med jo. Siggen det också? Siggen och Digan har varit Miskas vapen. Men där ser man. Nu också lockar ner de där låga scout-taggade spelarna. Och nu är det Skari emot två lägen. Och de tar det! Två pers med pistoler. Casually bara. Jo, Miska fick Kina. Miska fick Kina och Pock gjorde bra förarbete med scouten där. Tagga ner både Kron och Obi, eller var det Kron och Otto till låga där. Så det var sen bara för Miska att lägga ett digelskott i bröstet på dem så var det färdigklappat. Jo. Bra jobbat. Vi ska se om vi tittar lite på ADR här också. Så Obi över 100, Hero 99, Pock 92. Han gjorde nog förra rundan gjort Pock riktigt bra med skada. Jep, så var det. Och det brinner i underground. Coastal Kings vill vara helt säkra på att där inte sitter någon. Norage funderar här också om CK också hade eko. Ja, det kan ju bra vara att någon tror att det var eko på basen av hur rundan gick, men nej, de hade nog riktigt fullt köp ut.
förra rundan. Jep. Helt fel sida kartan. Se på de här. Springer. Oj, oj, oj. Genom röken ännu en snygg tredje kill. Det var intensivt. Jag stör, men han ska bli en... Sibaku! Noni. Follower oss. Och jag skulle nästan tippa på att det är vår 950:e follower, fast det inte har uppdaterat hit i statslistan ännu, men det brukar ha lite delay. Jo. Så, Sibak. Todella hyvin pelattu, Sibak. Ei voi muuta sanoa. Skattas. Joo, det är sant. Sibak pelaa, så hii. Oikein hyvää peliä. Sibakilta viime pelissä. Joo, kaikissa kartoissa. Kyllä. Taas pelaltu mut Coastal Kings i förra semifinaalen och gjort väldigt, väldigt bra ifrån sig. Det var faktiskt riktigt trevligt att käästä nää Sibak vai flera klutschlägen och tog ännu vinsten hemåt sitt lag i dem. Men nu är vi en helt annan match och det är ju Coastal Kings mot One More Year. Finalen på gång, 8-6 just nu. Hobby får en liten dink in på bock. Tsekkittar lalli på shorten. Se, han vänder sig av SG:n här nu aktivt. Där tömmer de hela AUG-magasinet och Otto använder det till sin fördel. Hobby plockar ner ännu Hero. Men Tsekki är nu kvar på sajten och fixar det. 7-8! Det är mångte halvan som blir 7-8 i en Coastal Kings match, måste jag säga. Det är lite om rundor av och an åt båda hållen. Det är kul att se. Bra CS har vi nog fått se på hela dagen. Jag tycker det var till och med igår väldigt mycket bra CS. Så det har varit riktigt trevligt att sitta här i studion och kästa det. Jämt på One More Year 15-10-10-10-6. Det är så ojämnt på over, vad heter det, CK:s sida heller med 14, 13, 11, 6 och 11. Kron, som vi tidigare pratade om, har säkert rollen att leda laget lite och håller med de där sista vinklarna där efter. Så kan hända därför bristen på frags jämfört med de andra. Men riktigt bra har båda lagen hållit ihop och spelat som ett lag. Och det är ju det som är det viktigaste här, för annars slipper man inte någonstans. Så är det. Final, det är ju inte mer än rätt att det är så här jämnt. Se på de här andra statserna här ännu. Då ser man att Hero höll sig över 100 ADR. Likaså Obi ADR, alltså damage per round. Average damage per round. Här ser man ju också starkt att Kron har kastat ut flashar och fått 23 gånger enemies flashed där på EF-statsen, medan hela One More Year har hållit sig till endast vapen i handen och skippat de där flasharna nästan, jo, helt och hållet. De har 14 enemies flashed på hela laget, medan Obi har 14 bara ensam och Kron har hela 23. Jag vet inte, har det något att göra med att terroristerna oftare använder flashar för att ta sig in och CT:na är på lite mera förutsägbara positioner. Det är säkert något sånt som det är frågan om. Det skulle jag säkert kunna tippa. Däremot hade One More Year-spelarna mera utility damage. Jo, Hero har varit aktiv där med utility damage på 83 och Tsek med 97. Det är ju kanske också helt klart att CT:n använder molotovs och grejer och så kommer det ett terroristlag springande där igenom som man får ganska bra med damage då. Och då är vi tillbaks. Pistolrundan. Andra pistolrundan och det är One More Year på terroristsidan. Och Coastal Kings är och försvarar A- och B-bombplatserna på CT-sidan. Nu har One More Year pushat aktivt på toilets mot A. De får också Otto ner direkt. Och vi plockar ändå en kill till laget. Skari har hörnet bra här med B2000. Och det får frags utdelades ganska jämnt mellan tre spelare på Coastal Kings, fast det såg ut som att Skari sköt på varenda en av dem. Han fick nog några i alla fall, jo, själv också. Men där är just det där lagspelet som kommer in när
två stycken skjuter på en så brukar det gå bättre när en skjuter på en. Så är det, och nu ser vi 5 Deagles på one more year. Ska och vi se? 4 submachine guns. Visst, det här både MP7 och MP9, och jag trodde att ena hade försvunnit. Jo, någon där man får byta mot MP5, men jag kommer aldrig ihåg vilken. Men jag är inte så aktiv submachine gun användare heller. Man kan alltid ta P90 om man vill springa på, men resten så brukar jag hålla mig ifrån. Här ser vi 5 glada terrorister komma springandes. Och jag vet inte om Otto och Skari. Oj, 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 oj. Den där MP4 borde man få bort därifrån. Men oj, Otto oj. Säger att jag tar ner 3 av de här spelarna i alla fall, så låter vi dem ta var sina vapen efter det. Otto hade en fin håll där med UMP:n. Rädda lite situationen när Skari dog direkt mot första digon. Han går på istället för att sätta ner bomben direkt. Ställer lite till det och de springer ner till B. Det hjälps inte. Vi ska se. Lalli och Kron litar också på det och snart får de det också bekräftat. Kron lägger nu en molotov dit mot Saito. Forsar lite bort. One more year från sajten. De är kanske helt nöjda med det och helt enkelt splittar ut. Det gör ju också Coastal Kings. Splittar på spelarna. Lalli får in en dink på Hero också. Och han har en molly. Det här är Lallis runda. Hero slipper inte ut härifrån. Lalli har kit också. Nej! Hero hittar det! Hur är det möjligt? Riktigt sista sekund måste det ha varit för... Jag var helt säker att den där molotoven håller honom borta. Det blir ingenting av det här, men... Hero hittar ett hörn och klämma in ett deagle-skott i pannan. Och den där deagle, den jobbar nog på den. Man ja. Den är helt omöjlig. Hero var där också med MP9. Är det där va? X. Vi kör på MPX. Ja. Någonting MP och bytte till deagle och hämta hem rundan till One More Year. Det var snyggt spel av Hero, fast jag trodde att Lalli redan hade fixat rundan. Ja, jag sa också att det är rundvinst tack vare den där molotoven, men ja, det är tajt. Så går det. Syfonia tycker det var poggers också när det kom lite deagle-skott där. Sista sekund för defusen skulle ha gått ut. Hero pockar den. Bort här av Coastal King. Lalli på 1 HP. Jami och Hero utsar sen upp. Helt och hållet. Inga vapen ska ges till Coastal Kings. Otto har en Famas och Kron sitter nu kvar med en 5-7. Nu ska vi se hur det går. Vad de tänker göra. Är det dags att försöka spara de här? Och de kommer ju faktiskt till B. Men de kommer så bra koordinerat att Tech är det kanske som kommer i sidan där. Jo, det blev lite för mycket från för många håll för Kron och Otto. Hero har också exploderat upp på T-sidan här med kom upp till 20 kills. Vi ska se lite vad som händer här nu till följande när och går emot mitten med en flash och Coastal Kings väntar alla bakom hörnet. Nu pushar de fram. Det vill inte bockta fighten direkt i alla fall. Han försöker backa av. Lämnar då Zek lite ensam här och det använder Coastal Kings till sin fördel. Bock med bomben dessutom, så han får lite bråttom härifrån. Kastar en granat på sig själv till råga på allt. Ja, men tur så är det de här klassiska granaterna som inte gör någon skada nästan alls. Han missar bara 1 HP. Det är nog lite mystiskt med granaterna. Ibland får man 80 damage gjort och ibland får man 1 damage gjort. Tre mot tre läge, men finns kanske inte så mycket idé för Coastal Kings att gå på här. Istället just någonting sånt här. Skari som är enda som inte har ett vapen står och säger goda! Nej, det var bra försök, men inte den här gången. Jami hade tur med sig att Zeusen inte connecta. Det ska vara en sån här överraskning. Man ringer på ringklockan och så får man stöt.
lite som yksin kotona. Just så. Vi har också Bengan i chatten här, han kommer in med lite Beggen. Flexar lite med sina emotes. Super Begge emotes som man får då man har subscribat i PGCL-kanalen. Och man kan ju även subscriba en tier 2 och då får man en super Mokeponi och tier 3 så kommer det ännu en super Konfen. Så det är inga många som har haft en sån inte. Nej, där har man sen. Du har inte ens nu på tiden. Jag är bara tier 2, jag. Min sub har varit så länge att det blir lite dyrt att ha tier 3 på hela tiden. Mm. Jansko är alltså dublonkung men också vår största understödare, understödande privatperson. Conny kommer hit också flexa med lite superbeggen. Måste ju själv här mellan rundorna klämma in några superbeggen och supermocken, eller är det Mocke Pride tror jag de heter. Ja. Man kan också understöda vår Twitch-kanal genom att subscriba som det heter. Det finns tre olika nivåer, 1, 2, 3 och det är 5 euro, 10 euro och 25 euro tror jag. Och alla pengarna går ju som sagt rakt på produktionen. För det mesta handlar det om att skaffa bättre tavara, laga tuffare jutton. Och nu med de här subscriber-pengarna så brukar vi också se till att de far till prispotten i PGC League som alltså avgörs nästa lördag i Pargas. Yes. Så dit far det också en bra del om inte allting. Den runden tar Coastal Kings och vi är i ett geläge. Ja. Kron med en Sig. Och Obi också. Men nu har vi också tre scopes på One More Year. Jami AVP, Miska G och Tsek på Sigs. Bra utility på Coastal Kings. Men det har One More Year också. Det här blir en riktig, kanske avgörande runda till och med. Vilket det är nog så, eftersom många på One More Year har i princip slut på konto på Coastal Kings så finns det lite överloppspengar, men den här rundan kommer nog att betyda mycket. Jo, Skari har sparat lite där på banken, men man kan inga bjuda till alla kaverna fast man har lite extra på konto. Så det tar ändå slut i något skede. Så nu har vi en riktigt spännande runda framför oss. Lugnt spela One More Year. De har inte ännu sluppit någonstans. En på lången har de tagit lite kontroll. Och två spelare där på Balloons. Kanske man ska kurka där på Balloons-kameran ifall det syns något där. Där är de. Tar kontroll av toilet med en flash. Men Skari är där och väntar. Och Otto visar pipan där också när han står. Han kanske hade varit på vässan och kom just ut. Miska fick bra trade. Obi är inte rädd för att stå i lite eld. Vi tänker gå lite på ännu. Hittar en bra aggressiv. Ser också skuggan där. Obi fyra kills. Det här var en Obis runda det här, helt klart. Han gjorde fint av sig där. Gick lite på risk, körde en aggressiv push dit. Men det var ju perfekta spelvalet när motståndaren kom emot med en smoke i handen. Så det var ju bra. Och så fick han ännu sista killen där. Man kan också ha en fördel som Obi hade där med att solen sken från ryggen på One More Year-spelarna, så skuggan syntes före motståndaren själv, så Obi fick en liten fördel med det. Yep. Men det är inte alls något fusk det, utan det är en del av spelet hur man positionerar sig. Jo, det handlar mycket om att positionera sig var man lägger sikte färdigt och var man står. Ofta kan det hända att det inte lönar sig att stå på de vanligaste hörnerna. Det är sånt som många spelare vet om och är väldigt förberedda på. Därför är det ofta off-angles och sånt här som ger en ännu bättre fördel. Lite överraskningsfaktor där med. 4-2 när Jami och Miska försöker se mot A-sajten. Och där lyckas inga Deagle hjälpa. Och Obi fortsätter att vara som en klippa på A-sajten. Jo, jag tror att Obi spelar en rotationsroll där mellan B och A-sajten. Och han verkar ju komma varje gång in till A och fixa till det. Nu har vi ju just det där läget som vi pratade om, att
One More Year hamnat en save där när de förlorade den där viktiga rundan när läget ännu var 10-10. Och nu får de äntligen köpt igen. Inte riktigt lika mycket utility. Och det här kan på riktigt redan nästan avgöra matchen ifall de går och förlorar den här rundan. Så är Coastal Kings på 13 och One More Year hamnar kanske spara igen. Och då blir det ganska tight redan mot slutet. Men allt kan hända i CS. Kari ser tillräckligt fast han blir flashad. Sky vill gå och pika, men Jami är bra där med SG och han lägger en spray på marken för att markera reviret. Måste nog se på Obi. Att kan vi jinxa hans hittills? Inte i alla fall. Snygg vändning där av Obi när det kommer flash från en teammate. Och det fort. Spelar Lalli Obi fint. Jep, fortsatt bra spel av Obi. När du han senast och vad har han för stats nu? 26-15. Det behöver bli en liten superhuman av honom ännu. Ja. Men bra spel där som man Lalli gav en bra flash och kallade ut det, så Obi visste att han färdigt redan bara tittar in i väggen och väntar på att flashen poppar och One More Year är helt flashad och han överlever och får en kill där ännu. Fast han var i lite tokig situation, så det var ju riktigt bra. Och nu är det ju Kron som kommer att få riktigt kalas. Kron är nöjd när motståndarna springer in i både elden och står och skjuter i röken. Bara två kills men en massa damage och där ser ni hur Kron slidar fram lite sådär. Får ännu en sista. Show-off tror jag det var där. Jami gör. Surfande av Jami också. Ja. Men en bra runda av Coastal Kings, tappa endast en spelare. No Rage funderar i chatten att Maps, vi har inget botkommando för det, men vi svarar här från studion såklart och det är Overpass på gång, det vet du säkert, och till följande får vi Nuke och som avgörare tror jag det var Train. Kulla, vilket minne du har, Jan. Tack, tack. Vilket rycker sig i kragen. Jag var lite rädd att det Train skulle gå miss där i slutet. Var det ändå sen något annat, men det var rätt. Ja, var det. Och här är nu en push som är helt en taktförändring från Coastal Kings sida. One More Year blir lite kanske överraskade där, men de får det ännu vänt i en 2-3 situation. Vi ska se vad som händer här när Zek håller kulman bra med scopen på sin SG. Det blir 2-2, men den där pushen var ju alltså ändå i princip lyckad av Coastal Kings eftersom de utböt, man brukar säga trejda, två spelare mot tre och fick ett numerärt överläge. Jo, ingen D2 blir det. Det var faktiskt i förra matchupen när Coastal Kings spelade mot Rune Full Helm, så då spelade de, vad heter det, Dust 2 som första map om jag kommer ihåg rätt. Mm. Så du borde Norage ha varit tidigare in på kanalen, skulle du ha fått sitt lite D2. Det får du inte se ikväll, men du får se en massa bra CS på Nuke och kanske Train. Och igen, bra koordinerat spel av Lalli och Obi. Coastal Kings, 5 stycken match points. Här var det så mycket diskussion i chatten om Dust 2 faktiskt är bäst. Så nu har vi en poll igång i 3 minuter. Rösta aktivt så ser vi vad chatten tycker. 15-10. Coastal Kings har bra läge nu att avsluta första kartan i sin fördel. Och börjar ändå starkt och plockar en kill där. Blir själv taggad ner till 8 HP. Och Skari har lite tur men faller ändå till Miskas AK. A-sajten är i princip helt förlorad av Coastal Kings. Kron kommer
nog på en flank här, men är han för sen? Han måste nog nästan skjuta Jami genast. Det måste han. Och kollar ännu till. Och Hero vet ju nu var Kron kommer ifrån, men flashen är bra. Och Kron slipper in på sajten, men nu är det nog Hero som har momentum här. Kron kan omöjligt veta vilket hörn han måste titta runt. För många vinklar där på A-sajten och dessutom tickar bomben hela tiden, så det hjälper inte annat än att springa runt och hoppas på det bästa. Där spelar Hero det fint. Just två voten är igång nu och läge är faktiskt 4 röster på ja och 5 röster på nej. Norage tror att den är riggad. Det är ju fullt möjligt att vi har en massa bots från Kina som röstar på nej när vi har såna här polls, men jag vet inte om det stämmer. Sluta på nej. Det är inga Dust 2-älskare här då. Det är ju dock en ganska stark fråga att är Dust 2 bäst? Det finns ju en massa maps i CSGO, så det är ju säkert många som tycker att Dust 2 är riktigt bra, men inte bäst. Otto och Skari röjer rent i toaletterna och lämnar Hero ensam kvar. Han får ner Skari, men har ännu 3 kvar att röja om han vill hålla sitt lag kvar i den här kartan, men Obi sätter stopp för det. Och det är 1-0 till Coastal Kings, som inte tills vidare är utmattade efter sin långa semifinal. Nej, det stämmer det. Vi pratade här tidigare om att fördelen att man har haft paus, att man är utvilad, och sen är fördelen att man har spelat en match just direkt, så att man är direkt kumana och vet hur det gäller sen när det ska pangas hårt. Men där är ju nackdelen just det att kanske man är lite trött då. Jep, och vi har ju i bästa fall 2 kartor kvar, så då kan det nog spela en roll vem som hade en enklare eller snabbare semifinal. Men nu hoppar vi nog på en liten paus. Spelarna är ju också på toalettbesök och ut på frisk luft och så vidare. Så det gör vi också och kommer tillbaks om 5-10 minuter. Hålls kvar. Tack för alla follows och allt möjligt sånt annat. Hålls kvar på kanalen. Yes. Hej hej. Hej.